Välkommen till radiopodden Hoppet andas. Från och med skärtorsdagen fram till sommaren så tar vi det med runt om i våra länder som Hoppets stjärna arbetar i. Alla länderna har drabbats av det nya coronaviruset och våra fantastiska medarbetare gör allt vad de kan för att ge en hjälpande hand. I premiärprogrammet kommer vi få en översikt från vår verksamhetschef Ulrika Kalin och vår utvecklingschef Lennart Eriksson om läget just nu runt om i världen där Hoppets stjärna finns. Men redan nu, Ulrika, hur ser det ut för Hoppets stjärna idag runt om i världen? Läget är allvarligt. Corona har ju slagit sina klor, kan man väl säga, i hela världen. Och inte minst i våra projektländer, från Filippinerna i öster till Argentina i väster. Och vi får ju rapporter då dagligen om hur många insjuknande det har blivit och hur många dödsfall. Och vi ser ju att det här drabbar hårt. Hur går det med barnen som brukar få mat varje dag i skolan? Ja, vi försöker ju nu att hjälpa till på det sätt vi kan. Och det innebär att våra projektledare i nästan alla länder, de delar nu ut matpaket eller krispaket så att barnen ändå ska få äta. Och hur går det för barnens familjer? De har det ju väldigt svårt. Många föräldrar, eller pappor framförallt, de är daglönare. Det betyder att man jobbar för att få en inkomst varje dag för att kunna köpa mat. Och nu så går ju inte det i de allra flesta fall. Och det gör ju att familjerna hamnar ju i en kris. Så är det. Mm. När du nu får alla de här rapporterna och sätter det i perspektiv till vår situation i Sverige, hur skulle du bedöma läget i vårt eget land? Ja, jag tycker ju att läget är allvarligt i Sverige. Det är många som har smittats. Det är många dödsfall. Men ska man jämföra med de länder där vi jobbar, så det är klart att det är skillnad. Människorna, vi har bättre sjukvård. Vi har en bättre möjlighet att få mat för dagen. Det är det som självklart för oss. Så vi har inte kris på samma nivå, även om det är en kris. Och kanske tycker jag att det som är farligast, det är att vi blir så skräckslagna. Alltså vi blir rädda. Vi ska följa Folkhälsomyndighetens råd. Det är otroligt viktigt. Vi ska ha stor respekt för det här. Men jag tror ändå att vi inte ska hamna i skräck. För det kan man ju också bli sjuk av. Mm. Vi behöver hopp. Vi behöver hopp, och Hoppet andas är väl en fantastisk hoppingivande både sång och podd. Eller hur? Ja. Mm. Men nu har jag en fråga till dig, Lennart. Jag har förstått att Skurt kommer att vara med i... Att du har haft kontakt med honom och han har lovat att vara med. Ja, Skurt, tv-kändisen från TV3, han gör comeback och han ska vara vår folkbildare och expert i vår radiopodd Hoppet andas. Och det tror jag blir väldigt, väldigt bra, för han kommer att intervjua både höjdare och lägre personer i samhället. Mm. Ja, det blir jättespännande, vad kul. Men sen har vi ju en till, vi har ju en man som heter Gunnar Johansson. Ah, käre Gud. Hej, jag heter Gunnar Johansson. Och i många sammanhang kallas jag för kantipastor. Ja, Gunnar Johansson kommer att ha en daglig betraktelse. Det hoppas jag i alla fall. Och den heter Medräknad. Och den ska vara till både uppbyggelse och till tröst för oss i dessa utmanande tider. Mm, det behöver vi verkligen. Hoppet andas i coronatider med Hoppets stjärna.